Mat.se presenterar Glenn Hysén. Tjenare Glenn. Det ryktas om att det vankas tacos idag. Idag blir det tacos, ja. Och tyvärr checkar jag det speciellt ofta. Inte för att det är, jag tycker det är gott, men jag vet inte. Oftast har man ju det när man sitter i ett gäng, som man är några stycken sitter och tjatar. Men nu blir det singeltacos idag. Men det går ingen nöt på dig, va? Ja. Herregud, det är kul att snacka med sig själv. Vad behöver man köpa? Blandfärs, eller? Blandfärs är det bästa, va? Och vad har man mer? Taco-kit och majs brukar väl vara bra, tror jag. Ost? Väldigt massa rivenost, eller en jävla massa rivenost. Lök kan det vara gott. Det är ju nyttigt med tacos ändå. Med alla grönsaker. Tomat och gurka är väldigt överskattat. Visserligen är det nyttigt, men det tar bara en jävla plats. Ja, då kan ni stänga av kamerorna. Så säg jag till när det är dags för lite check. Eller så filmar vi lite till. Stäng av kameran. Snälla. Stäng av kameran! Men! Tacos! Tjena, tjena! Tjena, gubbe. Allt väl? Det är bra. Grymt. Varsågod. Ha en bra dag. Samma. Hej då. Tack och hej. Jaha, det blir lite tacos. Lite, ja, det här var någonting. Jag vet inte vad det kallas. Koriander heter det tydligen. Lite spicy saker. Lite en god underlägg. Ost. Gräddfil. Köttfärs. Och så lite goda majs. Korvar på sig, majs. Tacoskäls. Lite goda chipsgrejer. En lök. Och så biran. Så det första man ska göra är väl... Hoppas jag, förmodar jag, och få lite sprutt på den här köttfärsen. Det är inga konstigheter med den, va? Den steks bara. Så. Där ligger det. Sådär. Få lite ordning på det här. Tre sekunders regeln gäller smör också. Ordentligt med smör är det bra att lägga i, tror jag. Ska vi se om vi kan fixa till ett andra grej här samtidigt. Lite skålar och grejer. Här ska vi se. Det är lite mindre grejer kanske, så. Gräddfil. Sådär. Känns som att jag går från klarhet till klarhet när det gäller matlagning. Den var bra, Glenn. Sågar du lök? Vilka perfekta lökbitar. Så. Sen får man väl piffa till det med lite... Lite här har vi den. Lite spicy sak. Och där har vi den, ja. Mjölken. Så. Och så en bringare. Kan du känna någonstans att vi skäl den där mjölken av kalvarna? Tyvärr var det inte så mycket kvar av det här, men det får duga. Nej, inget svar. Sådär. Och så ner med en. Och nu var gött det låter. Det är klokt. Oj, det är ost. Jag älskar ost. Det är gott. Nu börjar det så bra ut här. Så. Få. Det är gött att möla det här faktiskt. Möla? Sånt här kan man lägga på backen och så värma den i mikron och så blir det jättegott. Typ dagen efter käk. Sådär. Blir det direkt på tallriken. Det ser jävligt gött ut. Det ser jävligt gött ut, måste jag säga. Fyller vi på lite majs. Så, ost. Så. Och så några sådana här godingar också kanske. Bättre än sådär kan man kanske inte göra det, tror jag. Och så sätta sig ner. Koppla av lite. Skulle det här vara liksom, vad heter det, starkt. Så har jag ju backupen där direkt. Det här blir ju grymt. Smakar det bra, Glenn? Suveränt gott. Ja, för att laga Glenns ensam tacos behöver du taco-kit, blandfärs, lök, majs, ost, gräddfil,
Nachos efter smak. Mjölk och is. Ja, vad gött. Det var bättre än jag trodde.